Go ahead. Vissa sorter är tyngre än andra. Ja, man ska ju bevisa att man har gjort någonting sen när man kommer hem. Ja, precis. Fast hela morgondagen kommer det vara något liknande. Ja, jo, men då har vi inte väskorna på oss i alla fall. Nej, det har vi nästan 20 centimeter. Jävla myggor! Jag var glad att se en fick dem. Vi har rast, äter, slåss för våra liv, myggor överallt. Jävlar vilken slutsats det var på den. Mattias tar kort i sina kaviarmackor. Ja men, en liten härlig en liten härlig lunch sådär. Middag blir det för dig. Middagslunch. Jävlar. Vem? Det är där du ska sikta. Inte på mig. Stiligt när jag råkar ramla ner där. Fjällstationen är typ 5 kilometer bort eller något. Rakt bakom där. Bakom kröken. Yes. Nu är det chill time. Så har vi. Fjällstationen ligger på kullen som är i mitten. Det är inte långt kvar, några kilometer. Nu ser vi egentligen bron. Så det är 1 kilometer kvar. Oh, det ska bli nice. Kommer fram till vårt fina läger. Här är mitt och Jonathans tält. Står Peter och mediterar och Mattias och pumpar upp sin säng. Förbereder lite te. Och där framme är kullen med fjällstugan. 500 meter, 1 kilometer. Och ni ser bergen i bakgrunden. Så, tänkte visa hur man gör om man är törstig. Skål! Shit. Friskt, klart vatten, smakar hur gott som helst, iskallt. Så har vi vaknat, sovit ganska gött, käkat frukost, havregrynsgröt blandat med russin och jordnötter. Peter är borta och filosoferar.
dunka lite diskvatten. Vi sket i toppen då. Vi kom lite sent. Fick inte tag i stegjärn. Och det är lite molnigt som synes. Så vi tänkte ta... Ja, klättra dit upp och... Ja, vila ut idag. Ta Kebnekaise imorgon. Lite sugna på att gå dit upp också, men det var ganska långt så att vi... Vi sket det helt enkelt. Ska få lite bilder upp också. Jag sitter där borta och äter. Och så har vi en liten glaciär här. Rätt bra utsikt. Och en glaciärboll. When I am losing my still in conversation, next to use my imagination. So the things they're after me, the summer show, those monkeys hope. Something's on and I feel smaller. That's in front of me, think it's over. When I open my mouth again, to tell them something more. The yes of me will go happy score. Happy strong, can't be wrong. You're losing mass, yeah, you're losing trust in yourself. Vi har börjat gå mot toppen, där är fjällstugan, det sista vi kommer se på, ja, vad säger, mellan 10-14 timmar, tur och retur då. Så vi ska in där mellan bergen, och ja, det är en bit att gå. Kommer se massa fina bilder sen. Ska vi se, det här kommer att gå bra. Lite jobbigt att gå över, men det ska nog bra. Det håller sig uppkötta. Det är inte en detalj att ta sig detta. Det är inte en chans att helvete. Nej, det är ganska strömt. Och ganska stort. Och ingen av oss extra socker heller, så att det är nej. Inte en chans. Nej. Vi följer röda markeringen, den pekar ungefär till det hållet. Vi har kommit typ en bra bit på väg. Det är nästan halvvägs, va? Och jävligt mycket stenrösen. Man bara letar efter någon sån här tecken på civilisation. Folk som har staplat stenar. Och så, ja, så chansar man lite vart man ska ungefär. Vi har tankat på lite vatten där borta. Där nere är en sjö som heter Kittelsjön. Och jävligt dimmigt. Ja, vi har klättrat upp. Jävligt brant. Jag är lite före de andra. Men de kommer strax. Det är inte så jättelångt kvar. Det ser inte kanske brant ut, men där nere var det ganska brant.
snart uppe, sen så blir det nerför. Sen så är det, jag vet inte hur långt det är kvar, men ja, det är en bit kvar. Men det ska nog gå bra. Där har ni Peter. Det går ens att se. Ja. En person i skuggan. Nu är vi typ på toppen av något berg. Här ser ni rösen som folk som har kommit till toppen antagligen, som de har byggt. Fan, överallt. Det är fan hundratals, om inte tusentals. Och nu går det nerför. Härligt. Mot Kaffedalen. Och då är vi i toppstugan. Inte det vackraste i världen, men jävligt svettigt. Vet ni vad det är, gamla eller nya? Det är ju en ganska jävla, kan ju finnas tycker du. Det är aldrig inte i kommunen försiktigt så. Ja, det var ju asroligt. Det är nästan värt besväret att gå upp igen för att åka igen alltså. Ja, det är nästan så. Jävlar vad snö jag har i mina skor. Men det var lite av en fallback. Samma tapp of the world. Kommer ner.